Hon är hungrig. Ät inte mig! Men du är inte så rädd för att... Vad gör du? Detta var en riktig buffé. All right, hallå och välkomna ska ni vara till en ny video med mig, Jonteboy. Jag låter lite krasslig, men det är jag inte faktiskt. Jag börjar dagen med en C-vitamin, helt självklart. Satan, vad gott. Men i alla fall, idag så är tanken att ta min systerson till Katthult, där de spelar in Emil i Lönneberga och grejer. Det är en bit, jag tänkte att vi drar dit och... fan, rimmar det? Det är en bit, jag tänkte vi drar dit. Vill ni veta vad? Det här är bara en video emellan eftersom vi har varit iväg på en liten Europa-turné och gjort en jävligt, jävligt bra och rolig liten miniserie på 2 avsnitt. Va? I hela helvetet? Men emellan så tänkte jag att ni kan få en liten sån här video. Hej! Hej! Är du glad? Nej! Vad ska vi göra idag? Åka spöa Emil i Lönneberga? Yay! Det är regel nummer 1. Jag kör. Kom nu. Var är vi nu då? Kan du berätta var vi är? Pizzaställe. Pizzaställe? Jag vet. Vad ska vi äta? Vesuvio som du ska bestämma. Nej, du ska äta Vesuvio. Men vad är vi? Vad håller du på med? Ska du knocka dig själv då? Är vi framme i Emil i Lönneberga? Nej. Nej. Vad stannar vi här och gör nu då? Äta mat och jag är hungrig och den här lilla pojken som man inte ser vem är. Det gör man visst det. Nej. Nej. Så, nu ser man. Oj, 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 nu blir det ljust ute. Ska jag höra så här? Det ser inte bra ut. Nej, det... Vad gör du? Kollar på ice cream. Mm. Ja, ska du få efter vad äter du? Efter vad? Men du måste äta alla pizzor då. Wow. Finns det Vesuvio? Ja, man får lite olika på man. Det är skit. Och så ska jag äta alla pizzor. En av varje måste du äta. Annars så... Är du kört? Du kommer filma, du kommer få filma länge. Ja. Han sitter och kommer överallt. Han sitter och kommer överallt. Tycker du om att bli filmad? Ja, detta var en riktig buffé. Men du brände dig? Ja. Brände sönder tungan. Ah. Men nu ska vi käka lite pizza och ja. Ska vi se vem som kan äta flest slices idag? Det är tävling nu. 3 och 8 2. Men man ska äta upp den här, vi får se. Hur ska jag kunna äta när vi bränner? Men man kan vänta lite, vi har ingen stress. Jag klarar inte det här. Vad sa du? Jag klarar inte det här, du vinner. Du vinner. Har du inte, du har varit i Paris? Ja. Du har rest mot jorden. Nej, inte hela jorden. Nej. Europa, det vi pratar om. Ja. Jag undrade för Europa var större än Sverige. Ja. Men vad var Europa för något då? Sverige och så. Ja, men vet du, ja precis. Det är ju alla länder. Samlat för att hjälpa varandra. Ja. Är Sverige det största landet i hela världen? Nej. Vi är jättesmå. Ja, men på kartan. Vi är en av de minsta på kartan. Ja. Mm. Men vi är i Europa. Ja, så du behöver lite större faktiskt. Ja, men jag måste äta mer pizza av han. Eller hur? Jag har ätit 3 pizzor. Jag ska äta en till. Nu ska jag gå och ta 2 pizzor till. 4. 2? Ska du inte börja med 1? Eller ska du ta 2 där? 3. Nej, du räcker med 1. Han åt 7. Nej, han har bara ätit 3. Han ska äta 6 i alla fall. Mm-hmm. Vilka du snackar? Ja, min fjärde då. Och sen 5. Jag har dock proppmätt. Nu vet jag äter inte så mycket. Wow! Ibland äter jag mycket, ibland lite. Idag kommer jag inte äta så mycket. Han kommer rulla ut jordgubbssås på min hand. Då råkar jag missa hela glassen och träffa hela handen. Så du har 3 pizzaslicer. Och en mjölklass. Mm. Alltså han fick för sig nu helt plötsligt att han skulle ha mer pizza. Och jag har ju tagit 2 slicer till. Så att jag ligger på 7 om jag äter upp dem. Vad var detta? Glass först. Och sen mat. Okej. Okay. Okänd främling hjälpte mig med maten. Okänd främling. Det var väl snällt av henne. Ja, men nu vill du spela. Sa du tack då? Yes sir. Yes sir, okej okay, då. Kommer du orka äta de 2? Nej. Det kommer du aldrig göra. Du var där. 5. Det var att hon la upp 2 och du vill inte. Jo, jag var. Ja, ja. En till. Okänd främling. Är det okänd främling? Nu åt jag så här mycket. Alltså åt jag 7 pizzor, tror jag. Eller åt jag mer? Jag minns inte. Jag sa att du skulle ta 7. Och du åt? 4.
4 och glass. Så du åt jäkligt mycket. Vad ska vi nu då? Kjärtult och han ska sen filma mig när jag går runt där som Emil och Lönneberg. Och du ska nita Emil? Ja. Jag tar han i huvudet och så drar jag han med mig. Ja, helt bra. Drar med han med mig han hem och sätter mig. Och sätter han i ladan. Nu är proppmätt. Kommer rulla ut härifrån. Men nu ska vi köra vidare. Han ska rulla ut. Efter tysk. Vi litar alltså på en tysk. Nej, det är dansk. Just. Nej, det är ingen dansk. Det står det då. Ja, men det är Deutschland för det. Nej. Så det skulle stå T i Tyskland. All right. Alltså på tal om dessa shadesen, de är riktigt jävla fula. Men skitsamma, nu är vi framme i Kattel. Och ja, jag vet helt ärligt inte riktigt vad vi ska göra. Ska jag hissa upp det i flaggstången eller? Ska du upp i flaggstången? Nej. Vad ska du inte? Man får du gå in? Nej. Här bodde du vet Alfred. Bodde Alfred här inne? Var det en bra säng han hade tycker du? Ja. Är det inte den han hade på sig? Jo. Istället för maskin får man göra den här för jag har våfflor. Mm. Om du inte har så är vi körda. Ja. Ja, oh, kolla stenen där ovanför då, den kanske har så. Oj, sitter löst. Ja, jag ser mig igen. Det är du som har lurat in oss här. Nej. Jo, bland elstängsel och taggtråd. Ja, men... Där stod en skylt klart och tydligt. Följ stigen. Mm, vad gjorde vi? Följde stigen. Nej, vi gick någon annanstans. Vi är de enda här. Åh, det är ju hopplöst alltså. Ja, men du såg det huset och ville gå och titta på det. Ja. Och då hamnar vi här. Mitt ute är ingen. Ja, där är stigen. Bredvid. Och där är alla andra. Vi är här nere. Ja, du kan ju krypa under där, ja. Till vem som är ute nu då? Ja, men kolla vem som kommer komma ut då. Jonte! Hoppa ut! Nej. Hoppa. Här ska vi sparka på den träbiten. Jättelätt att simma över. Det är bara att ta sig tröjan, köra ett svandyk och sen är du över på nolltid. Du får hoppa i. Får hoppa i. Om denna videon får 1000 tummar upp, då hoppar jag i. Då åker jag hit bara för att jag ska ta ett dopp här. Ska vi göra det? Okej. 1000 tummar upp, så ska ni gilla någon video så är det fan denna. Då åker jag hit med hela Emil Lönneberg-gänget. Utklädda och så tar man sig ett litet dopp. Vågar du inte klappa den lite? Kolla vad glad han är, han viftar ju med svansen. Tror att det betyder att han är glad, jag vet inte. Jag kan inte ge ett språk. Kolla. Titta, hon vill det. Vad glad hon blev. Ja, men kolla. Den är helt... Den är trött. Den är trött. Den vilar ju. Ring Aftonbladet. Get i Katthult påverkar av droger. Helt knarkkartell. Getterna tar över. Hela Katthult styrs av getkartellen. Sålde knark för miljoner. Här har vi tjackisen. Bara tugga som fan. Are you pregante? Are you pergert? Eller bajare? Nej, den måste vara gravid alltså. Holy macaroni. Man känner ju verkligen, alltså kolla här. Mm. Det är inte så att den har käkat julmat hela sommaren liksom. Den andas så häftigt. Mm, för att kanske är på väg ut. Mm. Det är inte så att den har bajs på tvären. Vad säger du? Luktar det piss? Ja, det har pissat på piss. Kom. Ja, jag är ju här. Ta det lugnt. Du får inte snabb nu. Var inte rädd. Ut med handen nu. Klappa han. På huvudet. Försiktigt. Spring. Nej, spring inte. Kolla inte att du har mat. Okej. Kolla. Den är fin. Akta dig så. Vad är det? De är hungriga. Ät inte mig. Ät inte mig. Ät inte mig. Nej, men var inte så rädd. Vad gör du? Ät inte mig. Amadeus. Inte skrika. Nej, inte skrika. Jag jobbar han! Ja, han bits av upp då. Nej!
Han åt bara dig. Jag sa att du inte skulle ringa. Han bet på foten. Han bet mig. Nej, han ska inte. Han bet på foten. Han bet på foten. Den foten va? Ja, den har jag gjort. Kolla, ser du dig svar? Napsar han i skallen. Vad ska jag bli? Åh, oh, vad de luktar. Åh, det var fis. Han släppte en fis, ja. Åh, oh, satan. Han fes oss rakt i huvudet. Holy shit. Vad sa du nu? Att jag låtsas kissa i korgen. Låtsas kissa? Det sa du inte. Du sa det var gött att kissa. Var kissa? Visa var du kissade. Här. Vadå? Har du kissat i kojan? Jag ska visa dig. Du kan inte ha kissat i kojan, fattar du? Du har inte pinkat här, va? Jo. Nej. Jo, det ligger där alltså. Nej, du pinkar inte. Nej, jag pinkar inte. Varför sa du att du pinkade i kojan? Först så skojar man och du är lättlurad. Oh. Ja, i alla fall, nu har vi varit runt hela det här och tittat runt. Så nu ska vi nog ta och fika någonting. Men det var lite intensivt där. När han grisen nafsade på Amadeus lilla fot. Du vet, man måste ju komma på nya YouTube-koncept. Liksom, först var det YouTube-buxning. Och sen tänkte jag så här, vi tar hit Amadeus så kan han köra buxning mot Emil i Lönneberga. Det är ett bra koncept, tänkte jag. Men sen eftersom Emil i Lönneberga inte är här så tänkte jag att, vad är bäst då? Jo, självklart att Amadeus ska liksom få stryk av djur. Ja, det är rätt logiskt. Och, men han försöker riva sig. Du. Var lite lugn där borta. Annars skickar grisen på dig. Nej, men det, jag behöver inte det. Det räcker att jag bara trycker om han. Ska jag sätta mig? Hoppa då! Hoppa då! Aj! Går du att hoppa dig uppe? Hjälp! Når du marken? Ja. Vad ska du göra nu där, Marius? Gå på kulten. Du ska gå. Okej då. Det ser ut som att du är full när du går på dem. Det gör man när man går på dem. Nu ska jag springa efter mig. Spring då. Mamma kan springa med dem. 100 meter skulle du springa. Det går inte snabbt.